Välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av Vad jag gör med mitt liv. Va? Det var det hette. Ja, precis okay. Som introt säger. Vi har precis börjat med den här bossen. Det fanns ingenting som hände mellan, eller? Utan när jag ignorerade den extra tanken vi fick också och mer liv. Det där kom med ett spel när vi började. Fick vi en till, ja. Så nu farmar vi bara. Och farmar. Och farmar. Och farmar. Okej, nu kör vi! Välkommen tillbaka till en annan sida. Jag vet inte vad jag menar. Tack för det här. Andres, Sam, Sam, Hauser. Okej. Okay. Du toppade micken. Gjorde jag det? Säg sådär som du gjorde med dig. Hej och välkommen till andra... Det är ljudnivåerna som är för höga på micken. Så den toppar som fan. Hej och välkommen till andra... Tror du alla fick den där, eller? Jag på dag. Ah. Men. Oh fuck. Okay, för snabbt. Too fast. Or too slow. Ah, too fast. Aj, aj. Va? Nej! Fan, det är skitbra. Varför körde jag på momentet för? Gör han samma sak hela tiden, eller gör han det bara lite snabbare? Gameplay! Woo! Har han en till fas efter det här, eller? Det får vi se. Du är så jobbigt tyst, så det känns som att han har en till fas.
exciting gameplay. Jag svär. Om det här verkligen är den sista bossen och det här är that's it han gör, alltså då känner jag liksom... Jag känner mig lite betrayed om jag ska vara ärlig. Fast din tystnad säger mycket att det här är inte alls the last of this. Alltså jag börjar få ont i fingrarna, jag hoppas fan att det här är sista bossen. Ah, gameplay, hejdå! Det här är inte sista bossen, eller hur? For fuck's sake! Ja, ah, huvudet. Of course. La cabeza. What the fuck? Attackera med händerna. Vart slår jag? What? Ja, oh, nej, när fan... Va? När Anakia dödade honom? Då han var såhär rendered fucking immortal. What? Så inte nog att jag ska få kramp om fingrarna. Nu måste jag typ hitta något jävla svar till hans skit, eller? Fucking skitsnack. Åh, oh, jävlar. Ja, men det är skallen du ska skjuta på. För att komma åt det lättare så kan du använda följd... Nej! Vad fan! Men är det... Jag chokar. You like... Drack! Jag fick saliv i halsen så jag chokade. I choked. Yes! What the fuck? Vad kille jag var? What the fuck? In before jag sitter och gör den här cleanly utan att ta ett liv. Fucking first swing. Not even for the biscuit. Oh. Oh. This is the one, Sam. Inshallah. Oh, fuck, mitt hår är så
Mm. Den har knutit upp så mycket vissa delar att när jag gör sådär så... Jag kände hur det bara... Rip. Let it rip! Nej, vad fan? Fan! Jag försökte stå på absoluta kanten. Fan. What? Så det är bara sidesteppade där. Nej, jag tog damage av det där skitet. Nej. Nej. Finns det typ så här. Here, take my master. Kill him. Kill him for stealing. Oh shit. Jag hoppas att du gör samma sak. Du bara stå där. Jag tänker bara stå. Liv. Nej, jag kan ta en. Nej. Om man prickar med mitten saker dör du. Det är en one shot. Om man prickar med bollen eller elden dör du, Andres. Okej. Okay. Ah, fuck. Oh, yes! Äntligen! Och så bara Sam, bara, jag glömde säga en sak. En till! Åh, oh, fuck me. Hey, bra att vi får den här moment också där han bara höjer oss och bara kill him. Kill him quick. De visste att vi strugglade så de bara kill him now! Jag har hållit på sen strax över tre. Vi har spenderat en och en halv timme på den här bossen. Ja, least alltså. Av att gå tillbaka, hämta saker, alla extra packs. Ja. Och sen att farma innan bossen. Åh, oh, gud. Jag kommer inte komma över det här med att jag undrar om det finns så att jag kan bara stå här och bara... Yes! Det här var Andres och Sam. Vad gör jag med mitt liv? Oh. Vad gör jag med mitt liv? Ifall ni gillar det... Ni gillar det. Ja, vad fan. Vi är inte så stora än så ta det lugnt. Gillar du, förlorar du, mannen. Sam. Jag tror PewDiePie har... Gillar du? Fan. Han kommer kräva pengar från oss, inte för att vi har något. Förlorade du? Men, vi förlorade. Mannen. Men tack för att ni har kollat på den här videon, eller våran session av allt det här skitet. Till nästa spel, vad blir det då? Vad har du? Jag har ingen aning, vi får se vad det blir. Men det är bara att vänta, tålamod, meditera. Fan vet jag. Vänta till nästa video för i helvete. And I sign out.